ska nu prata lite grann om några nyhetshändelser från veckan. Och en sak som vi har engagerat oss lite grann i är ju att värnplikten kan vara återinförd om bara några år. 2010 så avskaffades ju värnplikten med motiveringen att hotbilden för Sverige var lika med noll. Uppenbarligen så anser man nu då att läget är ett annat, för nu tycker man att den ska återinföras. Och den här gången så gäller det både kvinnor och män. God morgon och välkommen, Thomas Boström. God morgon. Du är här för att hjälpa till med analyserna. Ja, det är alltid lika roligt. Ja, vad tycker du om värnplikten då, för både män och kvinnor? Jag tycker att det är självklart. Det är inte så att man bara har positiva minnen från lumpen själv. Men jag tycker också att det är en annan hotbild mot Sverige. Och jag tycker att det passar Sverige bättre. Ha den här typen av försvar. Sen finns det en positiv bieffekt. Jag tror att framförallt många killar mår faktiskt bra av att ha ett år i lumpen. Efter gymnasiet och så vidare. Så jag tror att det finns bara positiva saker. Men tjejer då, för vi är ju redan mogna när vi har gått ut. Jag vet, det är inte samma bieffekt. Men jag tycker det är självklart att det ska vara jämställt även på det här området. Mm. Att både män och kvinnor ska göra det. Då går vi vidare till de andra rubrikerna. Men vi stannar kvar vid manliga och kvinnliga samövningar. Eller kanske inte samövningar. Första rubriken är nämligen veckans särskola. Det handlar om det mycket omdebatterade beslutet på en religiös friskola i Stockholm att flickor och pojkar ska ha könsuppdelade idrottslektioner. Det har alltså sanktionerats av Skolinspektionen och det har ju fått vågen att svalla rejält de senaste dagarna. Så här motiverar skolans rektor beslutet. En lektion i veckan som är idrott, så har de liksom så här separerade. Av det enkla skälet att vi tar in det här med elevinflytande. En tjej som har sjal och vill springa runt med sjal och upplever att det är jobbigt att ha, säger att jag vill kunna ta av den. Vad säger du om motiveringen? Jag tycker att det är fel motivering framförallt. Jag tycker inte att det ska vara religiösa inslag som ska styra om pojkar och flickor ska vara uppdelade i skolan. Däremot kan det finnas i vissa klasser skäl att dela upp kanske gymnastiken. Men då ska det vara just på de grunderna att många tjejer då som nu inte vill delta i gymnastiken. Det vet vi ju. Det var ju samma tjejer som inte ville vara med. Det är det största problemet med skolgymnastiken. Finns det sådana skäl, då tycker jag det kan vara att man kan dela upp det. Men kan det inte vara lite jobbigt att behöva idrotta med sjal, om man tänker så? Jo, men jag tycker att vi börjar i fel ände om vi ska börja med just den typen av religiösa inslag i skolan, att det ska få styra. Det tycker jag, liksom, då har det gått för långt. Det är fel helt enkelt. Utan det kan vara på andra grunder, men inte det. Nu har ju alla fyra allianspartier kritiserat Skolinspektionens beslut och även utbildningsminister Gustav Fridolin håller ju också med. Och ändå så är det ju här makthavare som vill ha friskolor. Det är lite grann kasta sten i glashus över det. Ja, det kan man ju tycka. Det är ju så att många är väldigt positiva till friskolor. Jag tycker också att det är bra på många sätt. Men det har ju också blivit en ganska okontrollerad utveckling på många sätt. Och det vad gäller vinst och de här olika inslagen och de typiska, eller speciella friskolorna. Så det finns nog skäl att vara självkritisk från båda sidorna. Tror du att lagen kommer att ändras på något sätt? Jag tror att framförallt med friskolor kommer att ändras. För vi har en ganska unik lag om friskolor i Sverige jämfört med i stort sett alla andra länder i västvärlden. Hade du själv delad gympa? Alltså tillsammans vi hade ganska mycket delad gympa, men det har också förändrats med idrotten för tjejer. Idag spelar ju jättemånga tjejer fotboll. Det var nästan inga som gjorde på den tiden. Så då fanns det kanske andra skäl. Och då var det ganska många som tyckte att det var bra. Jag hade gemensamma och jag tyckte det var bra. Det var också bra. Vi går vidare helt enkelt till nästa rubrik och det är veckans underbetyg. Och här är det betygssättaren Dagens Nyheter. De hade en reportageserie i veckan där de utmålade polismyndigheten som ett havererande korthus. Och visst, 17 satte man ändå morgonkaffet i halsen när man läser att bara 14% av alla brott klaras upp. Man tänker ju, är det något som är fel här? 14%, ja. Det är extremt lite. Dessutom är det faktiskt så att när det gäller uppklarning så är det ibland ännu sämre, för även en nedlagd förundersökning anses som ett uppklarat brott. Det är faktiskt ännu sämre om man talar om att någon verkligen ska bli fälld för brott. Vi kommer ju aldrig kunna ha 100, alltså alla misstankar. Nej, men 14 till 100, det är ganska långt steg. Dessutom så är det så att allt färre klaras upp. Det är viktigt att se utvecklingen. Och det är också så att allt färre brott utreds, alltså det tar längre tid. Så det är ett problem inom polisen, så är det. Och kritikerna då säger att det här handlar om den nya polisorganisationen. Så här sa till exempel Christer Nordström, presstalesperson på Uppsala polisen i Nyhetsmorgon häromdagen. 14,2% av alla brott blir uppklarade. Ja, och det vill jag påstå. Det är en direkt följd av den nya organisationen. Vi har sett alldeles för mycket
frustration. Det är alldeles för mycket uppgivenhet i den här organisationen. Ja, du är ju för detta justitieminister, advokat. Du har lite insyn i den här polisiära verksamheten. Är det den nya organisationen som är boven? Alltså, det är ju så att alla myndigheter inom rättsväsendet har gått över till att bli en myndighet istället för flera olika. Det är bara att polisen är så stor. Det här fanns det ju också en total politisk enighet. Det var den förra regeringen som började det och det var den nya regeringen som sjösatte det. Alltså både borgerliga och socialdemokratiska regeringen. Så alla har ansvar för det. Det stora misstaget det gjordes när man hade en så kallad genomförandekommitté. När man skulle alltså gå från teori till verklighet. Och då blev den alldeles för administrativ, alldeles för byråkratisk. Och man glömde bort det viktigaste. Att polisen ska förebygga brott och de ska utreda brott. Mm. Istället för att liksom, bestämma vad man ska göra inne på polishusen. Och där gick det snett. Och det måste man nu försöka rätta till. Men som sagt, de politiska partierna är liksom gisslan mot varandra. För de har alla ansvar för att sätta igång det här. Det är därför vi inte har någon politisk debatt där. Det är inga partier som anklagar varandra. Det är ju jättekonstigt. Ja, det är helt var tyst. Tog den debatten vägen? Ja, men det är inte så konstigt. Därför man skjuter sig själv i foten då. Borgarna kan inte anklaga Socialdemokraterna. Därför var det de som började med det här. Och Socialdemokraterna kan inte anklaga borgarna. För det var ju de som fortsatte och sjösatte det sen. Så de är liksom låsta. Och då blir all kritik istället mot polisledningen. Vi kan ta och lyssna på inrikesminister Anders Ygeman och hans förklaring. Jag tror det är framförallt inte i omorganisationen utan det är framförallt de yttre påfrestningarna som har kommit samtidigt som omorganisationen. Det vill säga rekordstora flyktingmottagandet och det förhöjda terrorhotet. Och då har det tyvärr lett till att en del ärenden har fått läggas på hög. Kommentar? Jo, det är en del av verkligheten naturligtvis. Och som sagt, det är ingen som backar nu från det här att det ska vara en myndighet. Och vi ska komma ihåg att tidigare när det var 21 myndigheter, då var det ju väldigt mycket diskussioner och kritik mot att man inte hade samarbete mellan myndigheterna. Vi har väldigt tragiska fall där man inte kunde förhindra mord faktiskt för att man inte hade kommunikationer. Så en myndighet ska det vara, men det gäller att se till så att man genomför det på rätt sätt. Och det har inte gjorts. Och nu gäller det att rätta till det här. Men det är många som kräver att rikspolischefen Dan Eliasson ska avgå. Ja, han har ju ett stort ansvar nu, framförallt för att ingjuta mod i det här. Men han har inte bestämt att det ska vara en myndighet. Och han har inte varit med i det här själva genomförandekommittén. Han kom efter det här. Men det är alltid tacksamt att kritisera en person som då inte var med om det här så att säga, från början. Och då blir det ju, då riktas ju allting mot honom. Sen har han ett stort ansvar nu naturligtvis. Men att man har genomfört organisationen, det skedde före hans tid. Vi ska nämna att du privat också känner Dan Eliasson. Jag känner Dan Eliasson och vet att han var chef då både för Migrationsverket och Försäkringskassan. Å andra sidan så känner jag ganska många inom rättsväsendet. Och även om jag känner honom så kan det vara så att det stämmer det jag säger. Vi går från den ena stormen till den andra och den här gången handlar rubriken om veckans utvisning. Den som här pekar med hela handen är Damkronornas förbundskapten Leif Bork. Det är ganska rörigt i damhockeylandslaget just nu. Han Bork alltså petade för en tid sedan två stora stjärnor, Lulebacken Emma Eliasson. Förra säsongen utsågs hon till Sveriges bästa spelare och nu även lagkaptenen Jenny Asserholt. Hon har tackat nej till Damkronorna sedan hon tidigare petats. Och Leif Bork kan ha sagt att landslagsledningen har striktat till det och ställer hårdare krav nu på landslagsspelare. Men det här är ju ändå två stjärnor. Vill man inte ha de bästa spelarna med i laget? Vad handlar det här om? När jag hörde det här igår så gjorde jag faktiskt lite researcharbete, lite journalistarbete. Bra där! Ja, jag ringde upp en av de här tjejerna, just en av de här två, med väl insyn som har spelat i landslaget i många år. Och jag ringde faktiskt upp Leif Bork också, så jag fick höra båda sidorna. Det man kan sammanfatta det är att det är en verklig konflikt. Man tycker verkligen olika. Mm. Och jag tror att ett av problemen är att Leif Bork som kommer från alltså han har ju drivit många herrlag. Han har liksom samma krav. Han säger nu får tjejerna bättre betalt än de har fått tidigare. Mm. Det har han säkert rätt i också. Och då måste man kunna ställa samma krav. Medan tjejerna säger så här, alltså vi har en helt annan verklighet. Vi måste ta led från våra jobb. Vi förlorar våra jobb så vidare om vi ställer upp allt det här. Och då blir det liksom en annan verklighet. Det är skillnad med herrhockey där Menar att de kan inte leva på hockeyn, tjejerna. Men nej, det kan herrarna göra. Ja, har man rätt att ställa lite andra krav? Ja, men Leif Bork, alltså här i hockeyspelare för killar, de kan ju tjäna 150 000 i månaden, ännu mer. Och då blir det liksom lättare att ställa krav på dem. Tjejerna har inte den verkligheten. Sen säger tjejerna då också så här, titta, det har bara gått sämre och sämre för damhockeyn. Och då har de ju rätt i på många sätt. Medan Leif Bork säger, ja men det har ju utvecklats. Det är ju 38 länder nu i världen som spelar damhockey. Jag tror att det avgörande kommer vara hur det går i VM i vår. Det är alltid resultaten
som räknas. Exakt, går det bra, då sitter han tryggt och kritiken kommer att finna. För det är ju många inte, som kräver hans avgång nu. Ja, så är det. Ja. Men vi ska komma ihåg att före OS så var det faktiskt ganska mycket kritik mot Pia Sundhage. Men efter man gått final, den är ju helt bortblåst. Det kommer vara samma sak här. Går det bra i VM, kritiken borta. Går det dåligt så kommer det bara öka. Men nu är ju Pia lite frälsare. Ja, nu är hon frälsare. Det går fort i idrotten. Det var lite samma med Lasse Lagerbäck. Han var kritiserad när han slutade i Sverige och nu vill alla ha honom. Ja. Kom tillbaka, Lasse. Det har man helt glömt. Tråkiga fotboll med Lasse. Svensk fotboll måste utvecklas. Det är helt glömt. Ja, vi är snabba på att vända kappan här, vi svenskar. Vi går vidare till det sista ämnet då. Veckans kulturkrock. Det handlar om det surrealistiska mötet mellan två helt skilda världar. Nämligen artisten Eva Dahlgren och Sverigedemokraternas partiledare Jim med Åkesson. Man hade inte kunnat tro att de skulle ha mycket gemensamt, men nu har de faktiskt en låt gemensamt. Jimmy Åkesson och hans band har nämligen spelat in en egen version av Eva Dahlgrens stora hit Ung och stolt. Det låter så här. Blir du förvånad när du hör det här? Nej, alltså, Sverigedemokraterna är ganska skickliga på att få ut i media. Och genom att ta en sån här sång så är det ju garanterat att det kommer ut. Annars skulle det nog ha glömts bort. Eva Dahlgren är ju inte så nöjd över det här. Hon har gått ut på Instagram och sagt att enligt lagen så kan hon inte göra någonting åt det. Men hon kommer att skänka alla inkomster som hon får i samband med det här till de som arbetar för ett mångkulturellt Sverige. Så där blir det ju lite krock för Åkesson kan man säga. Men vad säger lagen egentligen? Kan hon verkligen inte göra någonting? Nej, man får spela covers. Man får spela andras låtar. Och det är ju ändå väldigt bra att man får göra det. Däremot får man inte stjäla delar av låtarna. Det är det som kallas plagiat. När man liksom härmar en låt och låtsas som det är sin egen. Men att spela covers, det får man göra. Det får Jimmy Åkesson också göra. Jag tycker inte det lät så bra. Men jag är inte heller så bra själv på musik. Så jag tror varken Jimmy Åkesson eller jag ska ägna oss åt det egentligen. Varken du eller Jimmy har en framtid som rockstjärnor. Jag ska inte vara musikrecensent. Och han ska nog inte vara rockstjärna. Jag ska nog inte heller vara rockstjärna. Då är vi överens om det i alla fall. Tack för den här veckans analys. Tack så mycket. Om en liten stund.